Biffnummer 9, en klotformad glaskula, har det med diametern 5 cm, så har vi så klotformat, så gör jag också så att det blir riktigt, som ni ser, att det är tredimensionellt. Med radien, eller diameter, vad blir det diameter? Diameter är lika med 5 cm. Beräkna volymen. Så volym för en klot. För en klot är 4 multiplicerat med R upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Det kan bli att 4pi multiplicerat med R upphöjt till 3. Men ordningen på dem har ingen betydelse just nu. Så har vi 4 multiplicerat med 2,5 blir det. Radien är 2,5 upphöjt till 3 pi. Dividera med 3. Och det här nu är kubikcentimeter. Så har vi 4 multiplicerat med 2,5 upphöjt till 3. Multiplicerat med pi. Dividera med 3. Så det blir ungefär 65 kubikcentiliter. Eller 65 centiliter. Nej, milliliter. Alla varför centiliter nu? Milliliter. De är exakt samma. Kubikcentimeter och milliliter är lika. Så 65 milliliter. Till hur många kulor räcker ett halvliters paket med glass? Så har vi halvliter, 0,5 liter. Är 500 milliliter. Om ni vet inte hur man omvandlar den, så skriver jag här 0,5 multiplicerat med 1 liter. Och 1 liter är 1000 milliliter. Det är därför att vi fick 500 milliliter där. Så har vi 500 milliliter dividerat med 65 milliliter. Så får vi 500 dividerat med 65. Så får vi ungefär 7,7 stycken. Det är ungefär 8 kan ni säga. Stycken. Eller om jag ska göra exakt då. Så har jag 500 dividerat med den som jag fick här från början. 65,449846. 95. Bara för att se. 7,6. Ungefär ju. Ja. Hur många? Det ska vara 7. Det räcker inte till 8. Det ska vara 7. Det var 7 stycken. Inte mer än 8. Den räcker inte till 8. Så det ska vara 7 kulor. Exakta. Eller hela kulor om man säger så.